Grana lampan tänd och vi släpper iväg hela gänget då. Vem är det som ska ta hand om första platsen in i monten, första början? Som tar hand om ledningen. Och så kommer han långsamt ut. Går lite för kröpsen här borta. Tar lite i sandfållan. Men håller väl ändå i ledningen. Får gå ner. Jag tror han får rappa till på kopplingen. Slipper gå ner på ettans växel. Håller i ledningen. Jagande till sig bakom med start nummer 80. Steffen Skusta. Först utifrån alternativet är med Volvo Skåp där bakom. Men det är framme i ledningen. Så det är Johan Holmen som greppar den första platsen. Grirar ut lite. Tappar in ett pål där borta. Kommer Skusta upp. Skusta kommer upp på yttersidan där borta. Johan. Nej, han har bra drag på den bort till raken. Johan. Skusta får backa ner. Och så bromsar Johan på sig och går upp i vallen lite där. Ja, det syns att rattrosten ligger där hos Johan. Åker inte speciellt mycket i tävlingen. Inte åkt på 2 år. Men har ändå grepp på den första platsen. Ska vi se om man kan hålla i det här nu då. Johan Holmen är fram i ledningen, lite problem med att det understyr. Fortfarande så känns det som Skusta vill åka snabbare där bakom. Skulle tippa på att Steffen Skusta kommer att satsa på att försöka gå på alternativet. Köker på ytterspåret med sin jobb 9000. Johan rasar på sig lite igen. Johan väljer att gå ut i alternativet. Han lurar med honom ut. Han lurar med Skusta ut i alternativet där borta. Ja, kan han komma ut med det? Alltså, går de ihop? Går han direkt? Han håller i andra platsen utifrån alternativet Johan Holmen. Han fintar bort Skusta. Han lurar upp han på läktaren där. Ja, den där var inte Skusta med på. Det kan jag säga för allt som jag vet. Ja, då håller han i andra platsen. Ska han kunna ta en hitseger här då? Jag vet att Johan var fruktansvärt nervös inför den här tävlingen. Och som vi har pratat om så har vi gjort en speciell satsning. Där det är inget hemligt om oss som sitter under huvudet. Utan det är en rallycrossmotor som sitter under huvudet. Det är hana väglaget. Ja, det är inte helt optimalt med en sån maskin. Men han ligger på andra platsen och vi vet att här framme i ledningen där har vi lagt lite rak. Och han ska ut och ta alternativet nu. John Alexander Sandenhagen. Och då kommer Johan bakom luckan som jag kommer inte att räcka till. Utan Johan Arnbund kommer att komma upp till ledningen. Han kikar lite, rappar till lite på kopplingen. Ja, det är lättare av dem. Vad är för att varva ur? Skusta kommer upp och försöker attackera ner mot hornålen då. Skusta har närmat sig igen. Han vet om att nu är det ren körning det handlar om. Fortfarande så är det Johan som ligger i framledningen i repen. Första platsen in mot höger-vänster kombinationen. Skusta ligger bakom på andra platsen. Han får en lucka in mot höger-vänster kombinationen där Johan. Men vi vet om att i målkurvan, där har han haft problem. Han har glidit ut ganska mycket in mot målkurvan. Ska kunna hålla i där. Han får en lucka in mot Skusta på den bortre raken in mot målkurvan. Det är fortfarande Johan Holmen som ligger i framledningen in mot målkurvan. Skusta försöker rädda in mot målkurvan. Men han kommer inte räcka till. Utan det är in mot målet och det är en hitseger. Först start nummer 17, Johan Holmen. Ja, riktigt, riktigt skönt. Ja, jag kan väl erkänna att jag gick upp lite.